Fan, han filmar. Pinsamt. Thank you.
komma. Nollan ser så uppe. Nu ser vi mål. Johan, jag sa till dig att gå djupt. Vad hände? Det gick hjulet. Bra, hur blir mål eller? Ja, det är speciellt så, men samtidigt så hade vi några dagar senare fler chanser. Du gjorde ju en stark säsong med igen. Janne Andersson, 2-0 och stark insats. Vad gjorde starkast intryck på dig? Det är nog helheten. Alltså, tittar man på vårt försvarsspel så kan man göra hur väl vi håller ihop laget hela matchen igen. Jakob Fröding! Jakob Fröding! Jakob Fröding! Jakob Fröding! Jakob Fröding! Jakob Fröding! Jakob Fröding!